Dags för lite Pandoras ask. Arvid, varför försöker du fixa en annan tjejpartner bakom Bellas rygg? Jag anser att man kommer alltid behöva en reserv här inne ifall någonting går till helvete. Och jag borde ha berättat det för Bella. Varför gjorde du inte det? För att, helt ärligt, jag kommer inte säga vem det är som jag har pratat med här inne, vem min liksom reserv var. Men jag tog inte det snacket typ seriöst, alltså när det skedde, för att det var så kort liksom, och det var så. Jag har min reserv här inne, och jag förstår att Bella blir ledsen, verkligen. Men hon vet mycket väl som jag att man måste ha en reserv här inne. Men om det var ett kort snack, då kan du lära klicka vem det var. Alexandra kom fram till mig. Vi var gymmare egentligen uppe. Typ. Men så var det inte. Du kom ju fram till mig. Du kom ju in till sviten när jag satt där. Du kom till mig också. Nej, men så var det ju. Jag satt i sviten när du kom och snackade. Så var det. Det var ju du som tog upp snacket uppe på gymmet och sa till mig att du inte litade på din partner. Och kände att du kunde använda honom som en spelpjäs. Ja, och sen längre fram byta ut honom. Det var ju så det var. Så var det ju inte alls där. Nej. Det var det ju. Nej, du kom in till mig i sviten. Mm. Och snackade med mig. Och sa att du ville spela med mig. Alltså, var det typ första gången du kom in i... Ja, ja, precis. Ja, men första gången. Men det gjorde jag absolut. Jag var tvungen att gå på god fot med dig första gången. Men jag vet inte om jag sa att jag ville spela. Ja, men det kanske jag gjorde faktiskt. Ja, men det var typ... Men det var ju typ, snacket var i förrgår när du kom upp till gymmet. Var det du som... Gymmet kommer jag inte ihåg att vi har snackat om att spela ihop. Mm. Jag minns att du sa det. Det var bara det snacket jag glömde. Ja, och det var därför jag sa det. För det var jag som sa det till Bella idag. För jag känner att Bella förtjänar att veta det. Eftersom jag tyckte bara att det var ett, alltså, jag hade ingen intention att spela med dig whatsoever. Jag förstår. Det handlade ju bara om att jag tyckte det var schysst mot Bella. Ja, men vi hade ju snack för två dagar sedan. Och då var det du som kom till mig på gymmet, sa du. Vad sa jag då? Ja, men det var du, och då sa du att du inte litade på din partner, att du var osäker på honom. Och att du men det var väl när han precis hade kommit in i huset. Jag hade ingen aning om att han stod. Precis. Ja. Så. Precis. Fredrik, vem är snyggast av alla tjejer på hotellet? Jag skulle nu säga att Emma är nu den snyggaste tjejen på hotellet. Tack så mycket. Har det hänt någonting mellan er? Nej, det har det inte. Vi har pussats lite bara. Ja. På festerna. Vadå, när pussades ni? Lite hångel i poolen. I poolen? Ja, just det. Ja, nej, det var lite hångel i poolen. Utanför snurra flaskan. Det har aldrig hänt här inne. Det är sjukt då. Är det lite flörtig stämning eller är det bara... Nej, du skulle nog inte säga. Eller? Fylleflört kanske. Ja. Du har ju sagt från dag ett att du tycker Emma är mest attraktiv. Ja, det har du faktiskt gjort. Vad sa du? Han sa, det första han sa när han kom in var att han tyckte du var snyggast. Ludvig, ja. Hade du kunnat ligga med Hanna K? Oj, det är en väldigt svår fråga. Jag känner ju inte dig än. Det gör jag ju inte. Nej. Och jag går inte efter utseende, jag går efter alltså personlighet. Mm. Och sånt är väldigt viktigt för mig, så det är väldigt svårt att säga just nu där. Men inget utseende alls, eller? Vad sa du? Inget utseende alls. Alltså... Eller? Du kan ta liksom det, vad som helst, alltså, bara bra personlighet. För mig går det mycket på bra personlighet, hur man klickar som människor. Men jag förstår det, alltså, man ska ju klaffa på alla. Exakt, liksom. Exakt. Men alltså, utseendemässigt då? Om, alltså, om hon har nice personlighet då? Ja, det är... Ja. Ja. Ja, men, det är okej. Men som sagt, jag går efter mycket inser det gör jag. Haidar, spelar du på Alexandra och Hannas känslor? Svar nej, det gör jag inte. Jag har sagt att jag inte har några känslor för någon av Alexandra eller Hanna. Och jag är liksom, jag ser inte att Hanna har känslor för mig. Och Alexandra har sagt att hon har kanske lite känslor, men... Jag inte riktigt kunna tro på det, jag vet inte, för det har gått så kort tid. Men det tycker jag inte att jag gör. Men tycker inte det är konstigt då? Att du sitter och säger en sak och sen går du och hånglar med Hanna liksom på natten? Typ. Alltså jag tycker det var jättekonstigt. Men det är för att... För du blev sur på mig för att någonting jag har sagt, jag var jätteklumpig på fyllan. Och uttryckte mig klumpig. Men Haida kanske också var klumpig på fyllan.
Jo, men jag hade ju suttit och sagt att handlingen talar ju starkare än ord, liksom. Jo, men det är inte så, göra en handling. Jag är inte så sugen att vara med dig kanske när jag hör att du vill ligga med Ludvig. Nej, jag fattar det. Och jag satt ju och sa till dig att jag var ledsen för det och att det var klumpigt gjort av mig. Ja, och att sen får jag bevisa vad jag vill göra och sen så får du göra vad du vill. Men jag vill bara tillägga att jag tycker det har varit jättefint de senaste dagarna. Så att, och vi sa ju efter parceremonin igår att vi skulle börja om från början. Så att jag tänkte inte sitta och liksom smutskasta eller så, men jag tyckte bara att jag blev ledsen, så kan jag säga. Mm. Såklart. Men sen vet inte jag, liksom, hände någonting mellan er i natt? Nej, ni är så med ryggen mot varandra. Ja, och det vill jag lita på, liksom. Och sen så känner jag bara att vi har känt varandra så kort tid och jag tycker inte kanske att vi två ska... för jag är inte riktigt säker på om jag kanske vill... Jag tycker om dig, men jag vill lära känna dig bättre. Och jag tycker att det där med känslor och så, jag tycker det är för tidigt för att avgöra, liksom. Ja, men du tycker jag att obviously, efter det som hände så har det liksom... Vi får börja från noll, liksom. Yes. Men, ja. Marcus, vill du ligga med Emma? I nuläget så vill jag inte det. Jag känner att vi har klickat hur bra som helst som vänner. Och jag vet att om man ska koppla in sex och sånt, då kommer det bli svårare sen. Och jag vill helst ha den vänskapsrelationen som jag har med den, för jag tycker den är jättefin och jag är jättenöjd så som det är just nu. Mm. Vad hände på Solo för några dagar sedan? Vad hände då? Det var ju nykter också. Ja, men det var lite... Hon tröstade mig. När man är i det rått-hålet och... Vad var det som hände? Vad var det som hände? Nej, men alltså jag och Jesper, vi sov på sol och jättefint av Emma och göra oss sällskap. Så vi mystade lite, men det var alltså... Vi mystade lite nykter. Men alla killar. Ja, fan, alla har väl hånglat med alla här. Ja, eller hur? På fyllan, jag har hjälpt med det. På det. Sen har jag lite, faktiskt lite ångest efter att vara utanför snurra flaskan. Ja, och nyktert då. Ja. Och med Jesper Veryd. Alexandra, varför stöter du på Arvid? Stöter på Arvid? Vem har ställt den frågan? Den var jag. Jag tror inte jag har stött på Arvid. Nej. Eller, upplever du det, Arvid? Jag har inte känt av det, inte så. Kanske lite. Mm, nej, det tycker jag. Vad menar du då? Nej, men alltså, jag vet inte, det är klart att vi när vi är gymmat så alltså jag klickar med Arvid, jag tycker att han är fett soft liksom, men då han är enkel att liksom snacka med, men det har ju aldrig varit något så här flörtande, det tycker jag inte. Nej, inte jag tyckte det. Kanske lite. Nej, jag skojar. Nej, jag tycker faktiskt inte det. Jag tycker den kommer verkligen från liksom out of the blue. Jag vet faktiskt inte vart det kommer från. Känner ju inte Alexander. Nej, Heidar, vi gillar att dejta flera olika tjejer och sen får han göra ett val. Arvid, stämmer det att du vill spela med Linnea utan att Bella ska få veta det? Ja, men det var respektlöst sagt. Bella, påverkar Arvid ditt spel? Alltså det är självklart att Arvid påverkar mitt spel. Han är ju min partner. Och vi kommer bra överens, liksom. Det är klart man kommunicerar med varandra och... Men inget annat att han bestämmer vad dina val? Nej, alltså... Det har jag ändå stått för själv här inne. Ja, det ska man göra. Ja. Arvid, stämmer det att du vill spela med Linnea utan att Bella ska få veta det? Nej, det är lätt att svara på det. Faktiskt inte. Det är det inte. Jag sa det idag på intervjun också att jag står stabilt med min partner. Och jag har inte hunnit prata med Linnea. Nej, jag fattar ingenting, va? Okej. Men vi har ju hört här innan att du på nya tjejen, hon kom in första dagen och liksom, nu, man vet ju inte. Nej, precis, jag fattar. Nej, så, han gjorde det på henne. Jag vet ju att du är pang på så fort du vill komma i god fot, men... det vill han med alla. Du kan ju inte liksom... Nej, men alltså... Men det är inte samma sak där med Linnea som det var med Alexandra. Men så är det att jag och Linnea har faktiskt inte hunnit prata, bara jag och hon. Men vi har ju faktiskt... Vi känner varandra lite sin utsida. Men vad var det jag sa idag? Post till er båda, då sa jag väl klart tydligt att jag ville spela med Bella. Ja, det sa du. Så det är så här. Jag vill minnas i alla fall. Men är det någonting du får reda på nu då, eller är det... Nej. Alltså det är ingenting. Alltså, det är så här, vad fan, alltså, vi är lite bekanta sen innan. Det är inte mer än det, alltså. Hur bra känner ni varandra?
Alltså vi är bekanta om man säger så. Det är inte så att vi har umgåtts direkt sådär, men vi har träffat varandra ute och sådär. Visste du om det, Bella? Inte att de var bekanta, men jag visste ju... Han sa ju till mig sen att han faktiskt sa till dem att han vill spela med mig. Ja. Det jag menar att de kände varandra lite? Nej, men jag har hört rykten. Okay. Så jag har haft det på känn, liksom. Okay. Snacket går fort. Mm. Så är det. Men jag menar, det behöver inte betyda bara för att man har känt någon innan. Jag menar, Paulina, eller Pau och Arvid kände också varandra sen innan. Och man kanske säger en sak innan och sen kommer man in här. Det var inte den frågan var. Nej, men jag menar bara att... Så, även om dåligt bara om du visste. Nej, men jag menar att även om man kanske har sagt en sak innan så kan ju saker förändras. Det blir ju annat här inne. Exakt. Så är det verkligen. Så är det verkligen. Och jag har ju ändå varit här längre också. Alltså... Alltså, bakgrunden med mig är ju nere, så vi har träffats en gång har vi gjort. Och vi har snackat lite i telefon och vi båda visste att vi skulle in här. Och så klart man snackar lite så här, vad fan, ska vi ha varandra där inne typ? Men, alltså, jag har ändå haft en plan att spela. Ja, det har vi absolut. Absolut. Men sen kom jag in här och träffade Bella och jag tror inte det undgått någon här inne hur mycket jag tycker om den tjejen. Och jag känner mig superstabil med henne som partner. Hanna K, vem av killarna faller det bäst i smaken? Jag skulle väl säga att Haidar faller mig bäst i smaken. Tack så mycket. Varsågod. Ovanligt. Är det... Vadå då? Säger alla det? Är det besvarat eller? Jag tycker Hanna, hon är jättefin. Men jag har inte lärt känna Hanna så jättemycket än. Så jag... Tror du att det kan bli lite konkurrens, Alexandra och Hanna K? Det vet jag. Alltså, det, alltså, ja, jag vet inte. Jag kan inte säga det, att jag... Känner ju inte Alexander. Nej, Haidar, vi gillar att dejta flera olika tjejer och sen får han göra ett val. Ja, jag säger liksom inte nu att jag ska hang på rödbetan och bara Haidar. Men Haidar har uttryckt sig så. Ja. Jag vill lära känna någon först och jag känner kanske inte att jag känner någon här på det sättet. Så det blir en väldigt bra back. Jag vill inte bara typ hålla på med dig sen. Ja. Men det är ju klart att man måste lära känna en människa innan man vet. Ja, självklart. Men man kan inte gå och kyssa massa olika tjejer. Och sen jag tycker att alla kysser varandra. Jo, men man kan inte gå och säga så här, men jag tycker om dig. Man får ju testa sig fram. Ja, självklart. Men då får man ju bara... jag tror att alla har glömt alla. Eller på parada. Ja, självklart. Det är inga konstigheter. Man får ju vara öppen med. Det är inte så att jag säger jag tycker om dig, men så säger jag många. Men jag menar inte att vi ska ha ett förhållande, precis. Men det är ingen som har sagt att vi ska ha ett förhållande. Nej. Men nej, jag syftar bara till det klumpet du sa på fyllan, liksom. Ja, men det var respektlöst sagt. Vad sa jag? Jag blev ledsen liksom. Kan du inte säga vad jag sa då? Jo, men du sa ju liksom att jag sa så här, men Haidar, du kan inte liksom hålla på med flera tjejer och sen får du göra ett val. För då kanske inte jag har känslor tillbaka. Och då säger du, ja, fast det är så man gör i The Bachelor. Och det tyckte jag var väldigt klumpigt sagt. Nej, så var det inte alls. Fast du sa ju det. Nej, du sa att du inte var van vid att tävla med... Att kriga för en och samma kille. Så sa jag, men du har ju varit med i Bachelor och det är så många andra. Fast det var inte så du sa det. Jo, så kom... Nej. Jo, jag kommer ihåg att... Okej, men jag kommer ihåg att jag sa det så. Men det var inte så. Emma, pirrar det i magen när du tänker på Marcus? Va? Alltså, vad mycket konstiga frågor om Marcus. Nej, som han sa, vi är jättebra vänner här inne. Vi har kommit varandra jättenära, liksom. Jag trivs jättebra med Marcus och känner mig trygg med honom, liksom. Men någon pirr i magen är det inte. Ingen mer än vänner. Nej, skulle jag inte säga. Och du känner samma? Just nu känner jag samma. Mm. Är det någonting som skulle kunna växa fram eller är det bara kompisar? Väldigt svårt att säga, men ofta när jag är intresserad av någon så vill jag att det ska vara så från början. Och det blev att vi klickade så jävla bra som vänner från början. Men alltså, man ska ju aldrig säga aldrig, men just nu så känns det som att det kommer förbli vänskap. Alexandra, vilken kille och vilken tjej litar du mest på här inne? Alltså, jag är ju en av dem som är nyast här, så som sagt, det svänger ju liksom varje dag. Men tjejer, då litar jag nog mest på Emma, skulle jag säga. Och på killsidan litar jag mest på min partner. Ja, han har bevisat att jag kan lita på honom. Mm. Vad känner du om det här? Nej, men jag känner att man måste skilja lite mellan spel och känslor. Och jag har sagt till dig att jag tycker om dig och litar på dig och... tycker att vi kanske, det är ju trots allt ett spel och vi kanske inte ska sådär direkt sådär ha ett förhållande, eller sådär att vi avvaktar lite med känslor och så får det komma när det kommer. Ja, men vi har ju sagt att det kanske, alltså det var mer känslor och sen har vi fått börja om från början.
Och jag menar, sen Hanna kom in så har jag känt så här att du och Hanna klickade och jag helt ärligt har inte riktigt vetat vart jag har dig. Nej. Så, men om jag ska vara helt ärlig så det är jättesvårt för att jag har inte haft en fast partner. Först stod jag med Marcus och sen så kom du in. Och det är liksom mina första två veckor så att jag har inte fått bygga upp någonting med någon egentligen. Så, nej, ja. Jag vet inte heller vad jag har dig och det är väl lite därför vi båda, eller i alla fall jag har tvekat lite och tänkt lite på andra banor liksom. Mm. Men jag vill liksom lära känna dig bättre. Ja, samma. Ja. Verkligen. Men det går lite trögt just nu. Men, ja. Vi har våra absoluta... Jag kom in här och försöker. Ja, du... Lite. Det är faktiskt så. Det blir... Lite triangeldrama. Ja, det har varit lite triangeldrama. Ja. Men Hanna, Haida, har du någonting för Haidar? Eller det... Jag tycker om Haidar och det vet han om. Jag har sagt det. Men jag avvaktar. Jag tänker inte sitta liksom... Jag tänker inte springa hunda efter honom. Så jag sitter och avvaktar liksom. Du väntar på svar? Nej, det gör jag verkligen inte. Jag har faktiskt sagt att jag tänker sitta och vänta. Jag, alltså, jag är liksom öppen här. Det är så jag har känt också. Men ja. Samtidigt så vet jag... Eller det känns ju inte som att jag kan direkt gå till någon annan. Och jag vill inte göra det heller, och det är sagt. Men jag tänker inte sitta och vänta heller. För då avtar ju känslor också. Men... Ja. Jag kan säga så här, jag känner till er två en attraktion. Och nu vill jag gå på personlighet. Så att jag tycker ni båda ser jättebra ut, men jag måste känna att jag måste klicka personlighetsmässigt också. Och vi fick en lite... Ja, vi är tillbaka i Bachelor. Jag menar alla, du tycker ju att Ludvig ser bra ut och Hanna tycker att Marcus ser bra ut. Och vi alla tycker att folk ser bra ut och jag känner att men det måste vara något mer som... Ja, och det har vi pratat om allihopa tror jag, men ja. Ja. Du har ju tidigare sagt till Pau att du hellre spelar med Alexandra för att Bella inte är så smart. Alltså, du höll ju inte ditt ord mot Erika. Nej, men jag hade lovat Paulina först. Hon har inte skött det bra, tycker jag. Inte. Alltså, det har inte varit ärligt från hennes sida. Det känns som att ord faller lite lätt ur din mun. Arvid, vill du verkligen spela med Bella? Du har ju tidigare sagt till Pau att du hellre spelar med Alexandra för att Bella inte är så smart. Oj. Helt ärligt, att jag skulle säga det till Pau, alltså det känner jag bara, jag och Pau har inte pratat över någonting egentligen spelmässigt här inne. Och att jag skulle då säga att Bella inte är så smart, för i mitt tycke har Bella skött sig här inne galant. Alltså hon är den absolut, i mitt tycke, bästa PO-deltagaren. För att hon är på god fot med alla här inne och är superbra på alla sätt och vis. Och det har jag också sagt till henne. Sen var Pau har sagt till dig för att sen kunna... Till mig? Det stod inte som sagt till dig. Du sa ju Pau har sagt till Alexandra. Va? Ja, det stod så. Att du hellre spelar med Alexandra. Ja. För hon är smartare. Okej, spelar med Alexandra. Nej, jag har inte sagt det till Pau. Det har jag verkligen inte gjort. Faktiskt. Vem är det som har skrivit frågan? Ja, faktiskt vem har skrivit frågan. Det finns inte jag. Nej, det är inte jag. Det är inte personen som har skrivit den kliva fram. Inte du då? Nej, varför skulle jag skrivit en sån fråga? Det är ingen som... Jag var inte här när det hände, tror jag inte. Nej, så det för det har aldrig hänt. Det har aldrig hänt. Alltså, det är Pau som tycker att Alexander är smartare. Inte. Det är Pau som försöker smutskasta mig ytterligare en gång. Hon är inte här. Men, det är väldigt svårt för henne. Hon är inte här. Nej, men precis. Så är det. Men någon annan har ju fått den informationen från Pau, antar jag då. Men tycker du att Alexander är smartare än Bella? Nej, verkligen inte. Det tycker jag inte. Alltså så här, det tycker jag inte. Förlåt, men... No offense. Är någon av dem smart då? Jag tycker Bella är supersmart. Verkligen. Och det har jag sagt till henne många gånger här inne. Ja, alltså är du bra på att säga liksom fel saker? Ja, alltså det här med Pau-grejen, jag har inte sagt det till Pau. Utan hon har jobbat aktivt så här sedan de sista två veckorna bara för att försöka få mig att se dålig ut för Bella. Och det så... Och Hanna för den delen också. Alltså, jag tycker inte Pau har skött detta snyggt här inne. Alltså, jag tycker inte det. Hon har inte skött det bra, tycker jag bara inte. Alltså, det har inte varit ärligt från hennes sida. Alltså... Men strunt samma i Pau. Hon är inte här. Det är någon som har skrivit lappen som antar det. Och det är ingen som vågar stå upp för det. Och det är jävligt fegt. Ja, det är det faktiskt. Och framförallt tycker jag... Alltså, det här bottnar ju någonstans i att Pau har gått och sagt det här till någon. Nu tror säkert alla att det är jag, men det är faktiskt inte jag. Ja. Men, Ludvig! Ja. Hur kunde du skicka ut Erika när hon hade dig som första val och Pau har haft en massa olika partners? Grejen är så här, jag visste att den här frågan skulle komma. Jag tror det var den andra dagen
här inne så lovar jag Pau att hon alltid kunde ställa sig bakom mig oavsett vad som hände. Och jag hade lovat Erika också, men det var innan jag visste att jag skulle ha båda dem bakom mig. Och helt ärligt så bestämde jag och gjorde mitt val när jag satt på stolarna. Jag vet inte om jag gjort rätt eller fel val och jag tyckte det var jättejobbigt. Jag vet inte om alla såg väl säkert att jag tyckte inte det var jättelätt efter parsemrin. Jag var väldigt ledsen för mitt beslut också. Tyvärr så har båda de lämnat just nu, men jag vet ärligt talat inte. Alltså, det kändes bäst där och då. Jag gick på magkänslan. Om jag säger till dig att Pau och Jeppe var de som också pushade på att behålla Marcus. Jag förstår det. Det förstår jag. Marcus tog för så mycket mer och var allmänt skön, så jag förstår det. De var ärliga. Och det har jag fått höra från dem också, men att andra människor kanske inte har varit ärliga och sagt det. Men det spelar inte mindre roll. Jag förstår. Jag lovat Pau, jag höll mitt ord och jag är väldigt glad för det. Jag är stolt över det. Jag hoppas att andra människor också kan hålla sin ord. Verkligen. Fast du höll ju inte ditt ord mot Erika. Nej, men jag hade lovat Paulina först, det hade gjort. Ja, det hade gjort. Jag hade lovat henne först. Och grejen är att hon var också en anledning till att jag fick lämna Erika, även fast det inte var meningen. Men du har även också lovat Erika att hon kunde ställa sig bakom dig också. Det har jag inte gjort efter allt sånt här. Men från början gjorde du det? Ja, från början. Allt kan ju ändras också. Ja, men jag sen har ju varit ärlig, jag har ju inte lovat och sen då så har jag ju sagt till och ändrat. Ja, men hon frågade faktiskt mig vem jag skulle välja, då sa jag till henne, jag vet inte. För jag tyckte det var jättejobbigt att skicka ut båda två eftersom de är två fina tjejer, absolut. Så är det. Haidar, vad hände mellan dig och Hanna när ni delade säng? Ja, men det var i så fall i natt. Eller båda så. Nätterna? Den första natten så kysstes vi och pussades och gick jag och sa till Alexander dagen efter. Och det var ju på grund av att jag fick höra en del och... du kysste mig på grund av det du fick höra? Nej, utan jag har ju alltid tyckt... Jag har alltid haft ett intresse för dig också. Men det kändes lite lättare att faktiskt släppa... För att i och med att jag fick höra det om Ludvig och det så var jag inte så jättesugen på Alexander just då. Och jag har alltid känt ett intresse. Ja, jag känner mig typ som en sån här andrahandsman. Ja, men vad tror du jag känner dig som då? Jag har ju förklarat det för dig en gång. Ja. Men då fattar du inte det då? Han säger att han har intresse för båda två, han tycker båda är snygga också. Ja, men samtidigt, man vill ju inte vara ett andrahands val och det sa jag till dig också. Men det är inget fett, av er är... Man känner sig inte speciellt smickrad men blir ju ledsen. Men han var ju inte inne den första dagen, hon kom in. Nej, självklart. Men det var ju dagen hon kom ja, in. Ja, jag fattar det, men då får man ju säga det också. Om du får höra till exempel... Efter, ja. Men det är svårt att säga det innan. Han kan väl låta höra. Men om du får höra att till exempel att jag skulle vilja ligga med en annan här inne och sova med den personen. Yeah. Hade du varit sugen att hålla på med mig då? Nej, jag fattar det och det pratade vi om och jag sa att jag förstod det. Ja. Men jag själv hade jag inte gått. Jag gick inte direkt till Ludde och strulade med honom. Nej. Men här inne säger folk så mycket saker också. Ja. Varför frågar du inte Alexandra först innan du gick och hånglade med Hanna? Ja. Men det hade han gjort. Det gjorde han. Vi hade pratat om det och jag var till och med jag grät till och med den kvällen och var ledsen. De pratade om det innan. Okay. Jag sa ju till Alexandra att jag hade gjort det. Och sen i natt så gjorde jag ingenting med Hanna. På grund, då sa jag till Hanna att jag inte vill göra någonting för att jag har sagt till Alexandra att vi ska börja om. Men sen så kanske det uppfattas som att vi ska kanske bilda känslor och skaffa något. Nej, men det känns som att efter allt det här, om jag ska vara helt ärlig, så känns det som att vi har kunnat sopa det under mattan liksom, och börjat från start igen. Så för min del så tycker jag att hittills har du bevisat det väldigt bra. Så just nu känner inte jag att det är någonting konstigt. Nej. Men, nej, jag har inte hållit på med någon sen det. Sen har det bara blivit fel där. Ja. Men jag måste säga också att jag känner ingen... Alltså på något sätt så känner jag inte att jag har en skyldighet till att faktiskt... För jag har alltid sagt att jag inte känner dig så bra. Och ja. Jag känner inte att jag har en skyldighet på något sätt att faktiskt vara med dig bara. Nej, men då är det bättre att kanske inte vara med någon av oss. Men som nu, Hanna känner sig också som ett andrahandsval. Om man då inte vill, då, om man då vill fundera här, på... Ni är inte tvingade att vara med Haidar. Nej, precis. Nej, alltså, det jag menar. Alltså, alla håller på med alla här. Ja, han kan inte veta direkt. Han måste... Nej, precis. Det är inte så att man bara kan gå in och bara säga... Jag tror att ni är missförstånd. Ja, men det blir väldigt mycket missförstånd. Jag tror Jag tycker vi typ gör så här istället. Vi skiter i känslor, vi lär känna varandra. Jag måste få en bättre bild, sen så... Jag vill inte att ni ska känna att ni är något andrahandsval.
För jag har inte bestämt mig för någonting. Jag känner bara att jag har sagt att du och jag ska börja om. Men jag känner att det kanske inte klickar riktigt personlighetsmässigt. Och det är därför jag vill ge dig tid. Nej, vi är inte bara vänner. Vi håller på att bli kär i varandra. Ja, så va? Vad fan? Nej, det hade jag inte gjort. Nej. Fredrik, hur var ditt och Pauls sex? Ja, nej men det... Marcus, vad är det mellan dig och Emma egentligen? Är ni bara vänner? Nej, vi är inte bara vänner. Vi håller på att bli kär i varandra. Jag blir chockad. Nej, men ja, vi är jättebra vänner. Jag känner att jag har klickat med hon hur bra som helst. Och är det någon jag vill snacka med om någonting så snackar jag med Emma. För jag känner att vi har fått jättebra kontakt. Bella, du sa att du kände mer en vänskap för Jesper. Men bytte till Arvid bara några dagar senare. Tycker inte du det känns respektlöst? Jag tycker inte det är respektlöst. Jag kan inte styra mina känslor. Jag tyckte om Jesper mer som vän. Det var inget spel. Men Arvid fanns där för mig när Jesper behandlade mig som skit. Och mina känslor växte för Arvid. Vilket jag även sa sen till Jesper. Jag bad om ursäkt för vissa grejer. Då jag inte hade varit uppriktig och ärlig mot Jesper att jag och Arvid hade pussats. Men då sa jag att jag har känslor för Arvid och inte för honom. Men vad jag har hört så hade Jesper fortfarande känslor för dig när ni började hålla på. Ja, och det var där jag och Jesper började bråka. Men känns inte det fel av dig, Arvid? Du och Jesper ändå vänner. Men så här gör det. Jag kom in här och jag såg direkt bara, wow, Bella, det är fan en tjej som som intresserar mig för. Och då kände jag bara, fuck, står hon med Jesper? Sen säger jag att jag och Jesper är kompisar. Vi har träffats upp 3-4 gånger ute liksom. Jag har aldrig ens umgått med honom. Ni är väl kompisar? Nej, vi är bekanta. Alltså, vi är bekanta. Ja. Jag har inte ens Jespers telefonnummer, men liksom, inte den nivån. Men vi har träffats genom en annan, alltså Marcello. Men, och då frågar jag Jesper, vad känner du för Bella? Då säger han, sharing is caring, jag bryr mig inte någonting, kör på. Det är det han säger. Och det upprepar sig det här, alltså vid flera tillfällen. Fram tills, under tiden då, så i mitt tycke så tyckte jag han var jättetrevlig mot Bella. Alltså han pratade liksom om vad han ville göra, trekanter och fyrkanter fram, alltså när Bella var i närheten. Och jag bara kände så här, fan det är inte okej liksom, så gör man inte när en tjej säger att hon har känslor för honom. Eller att man är som en femåring. Eller att man är som en femåring. Vi behöver inte säga vad Jesper sagt kanske, som man inte är och kan försvara sig. Men... Och då, vet du, då kände jag så här, om det är så, då, varför ska inte jag kunna lägga in stöd på henne ifall jag fått fria händer från henne? Jag har aldrig gjort så mot en vän. De är ju inte vänner, de är bekanta. Nej, jag har inte gjort så. De har inte ens hans nummer i telefonen. Nej, jag har inte många nummer heller. Nej, men om han säger att de bara är bekanta, då får man ju tro på det. Sen... Jag kan säga, Heider är min vän, jag har inte hans telefonnummer. Nej, men Arvid vet väl bättre vem som är hans vän än vad du är. Jo, nej, men jag frågar, eller hur? Jag känner så här, jag tyckte det var jobbigt faktiskt. Jag tyckte det var jobbigt mot Jesper. Men grejen var att han sa verkligen så här, kör på, jag bryr mig inte någonting. Och fast sen, det så, sa han ju också faktiskt innan allting. Alltså, ni hade ju sagt att först i början så sa ni bara, vi har ingen känsla för varandra. Det är inte på det sättet. Vi tycker om varandra och liksom har mysigt så här. Och sen sa du Jesper sagt, ja, men sharing is caring, för då var det inte på det sättet. Men sen så hade ju ni någonstans... efter lite längre tid sagt till varandra att det fanns riktiga känslor. Och att det var liksom ömsesidigt. Och det är där jag bad om ursäkt för, till Jesper. Så det är mellan mig och sharing is caring, och det var ju liksom innan, långt innan det blev någonting mellan er. Och sen kan man faktiskt ha känslor för 2 personer. Jag har varit riktigt kär i 2 personer. Får du lätt känslor? Ja, jag får väldigt lätt känslor. Alltså, jag vill säga en sak också. Det jag och Jesper var mellan mig och Jesper. Och jag och Jesper klickar inte med varandra alls på det planet jag och Arvid gör. Jag och Arvid funkar väldigt, väldigt bra ihop, så att jag känner liksom att... Ja, men då så. Hanna B, kan du lita på Haida med tanke på hur mycket han och Alexandra verkar gilla varandra? Nej, jag kan inte lita på Haida just nu riktigt. Men vi har inte heller pratat så mycket. Jag tycker det är lite oklart det där mellan oss där. Alltså, ni är egentligen inte bildat ett par. Nej, alltså, nej, det blev ju bara så med tanke på att jag fick ett brev och så hamnade jag med dig hemma. Vi kände ju knappt varandra heller, så att alltså, du valde ju mig och Emma för att du ville sova med mig. Ja.
Det är ju ingenting att... Sen var ni låsta i parsen. Ja, och sen tänkte jag att Emma kommer... Hon kommer inte ryka, det visste jag. Mm. Annars hade jag inte valt att stå bredvid er. Nej, det vet jag. Allt, det här är bara en pannkaka liksom. Det... Ja. Det känns som vi ältade liksom. Jag tyckte vi hade släppt igår. Ja, men så... nu var frågan om jag kunde lita på Haida. Och just nu inte 100%, nej, men absolut. Kanske någon gång framöver, jag vet inte. Arvid, skulle du kunna offra din partner för den nya tjejernas immunitet? Jag förstod inte frågan. Skulle du kunna offra din partner? Ska jag offra min partner, offra Bella, för att ge dem immunitet? Ja, det var frågan. Det är ganska uppenbart, va? Nej, det hade jag inte gjort. Nej. Motivera. Ja. Jag känner att jag kommer till supernära här inne och jag skulle verkligen vilja att ni står immuna, men jag kommer inte skicka ut min partner för det. Sorry. Jag fattar inte den frågan. Det var jättekonstigt. Fredrik, hur var ditt och paus sex? Ja, nej men det... 6,5 av 10. Helt okej. Inte van vid kamerorna, men jag blev väl kanske van. Vilka ställningar känner ni? Ja. Det var faktiskt inte så många. Det var... Kom du på 2 sekunder? Nej, det var nog Redmaj, sen blev missionären, sen blev det inte mycket mer. Du har planerat mer sex alltså? Så du kanske blir van? Alltså... Man vet ju inte om Pau kommer tillbaka. Ja. Nej, men jag lärde mig rätt snabbt i början att man ska aldrig säga aldrig. Hanna K, skulle du kunna tänka dig att ligga med någon på hotellet? Vem? Nej, för att jag vill inte ligga i tv, så nej. Det skulle jag inte kunna göra. Om du får välja om det inte huset, var kameror då? Ja, alltså... Är det Haida på den också? Jag vet inte. Alltså, jag säger väl som alla andra liksom, att jag tycker att det är jätteviktigt med personlighet och att man klickar liksom på attraktionsmässigt, humormässigt. Och men om du måste välja en? Ja. Jag måste välja en. Ja, så Haidar ser ju bra ut. Liksom, så att... Haidar all the way. Du får med dem deras. Yeah. Ja, nej, jag är inte med på den. I'm sorry. Eller fett skönt kanske, men... Det var å. Nej. Så man förstår, du vill ligga med Haida bara på grund av hans utseende. Nej, jag skojar bara. Exakt. Vi tar nästa fråga. Ja. Emma, stämmer det att du och Marcus har en plan sedan långt tillbaka att ni ska spela med varandra framöver? Nej, det stämmer inte. Och jag vet inte om det är någon som syftar på att det är här inne eller hemma eller någonting. Men jag och Marcus känner inte varandra. Nej. Alltså... Nej, det stämmer verkligen inte. Jag hade inte ens en aning om att hon skulle vara med. Sen har Erika varit mitt förstahandsval hela tiden fram tills det blev lite schabbel mellan oss. Jag kunde inte stå med Haida den här passuren, så då fick jag exakt, och det också. Ja. Okay. Jag hade inga trusor på mig. Hanna B, tror du verkligen inte att du kommer ha sex här inne? Kanske i poolen. Nej, men det var väl nice att liksom tömma snorren. Var det Marcus, hur var din runk på Esperanza? Detaljerat. Ja. Först och främst så drog jag en hel champagneflaska själv. Sen så var jag sugen på att dra en tralla lite. Och du skiljer på fyllan på riktigt. Ja, men det gör jag faktiskt. Det, gör jag faktiskt. Alltså, det är sen... det, det sämsta man kan göra. Nej, men det var la nice att liksom tömma snorren. Var det och sen till och med Ludde här, han har ju döpt om Esperanza till Esperunt. Det var någon som sa det till mig. Arvid. Så, nej, men om man undrar hur min egen tid där var det, så är det någon som vågar träda fram och som är intresserad av... Jag undrar bara, vad tänkte du på? Ja, men jag hade fett tråkigt och jag var tvungen att vara där. Du ställde dig med Alexandra innan? Ja. Okay. Jag hade inga trusor på mig. Oj. Du fick ju jättereda på. Nödvändig information. Sjukt taktiskt. Ja, du... ja, men det är värt att försöka. Jag peppar det igen. Linnea, vem av killarna tycker du ser bäst ut?
Nej, jag kan inte säga hajda för då blir det inget kul. Men du, alltså det ser bra ut, men alltså det ser bäst ut här, men du vet. Nej, men alltså, jag går ju mycket på personer, karaktär är ju allt. Men alltså bara så här första anblick så... Då skulle jag nog säga dig, Ludvig. Tack så mycket. Tack. Bara så här först liksom, så här. Tack så bara ytan. Tack så här vill man ju gå på djupet också, men det kommer. Ja. Alexandra, är du kär i Haidar? Kär är ju... Det är ju taiv, jag har inte känt varandra så länge. Men det var självklart liksom... Fattade ett gott tycke för dig från början. Och sen så uttryckte jag mig klumpigt. Och så blev det tjafs och så hände det som hände. Och sen så som sagt, som vi sa igår, vi började om från början. Och så får vi liksom bygga upp det. Liksom. Man behöver bygga upp ett... Alltså, ett förhållande. Ja, men exakt. Och man måste, exakt. Du måste bygga upp känslor för att här inne är det både ett, ja men precis. Så det är både spel och känslor och det, då blir det väldigt förvirrande för att ja, det är jobbigt att blanda dem båda. Liksom. Mm. Hanna B, tror du verkligen inte att du kommer ha sex här inne? Kanske i poolen. Vi pratade om delen på poolen har du gjort. Ja, alltså det är väl typ, jag vill inte så här bygga tält liksom i sig. Nej, jag tror typ inte att jag kommer ha sex här inne. Alltså jag tror, jag skulle inte rekommendera poolen. Jag tror inte att jag kommer ha sex här inne. Nej, det tror jag inte. Men även om du får känslor för något? Känslor, ja. Kan hända. Som jag sagt, man ska aldrig säga aldrig. Nej, jag har lärt mig det också. Haidar, varför går du runt och säger att du vill ha ut Marcus? Nej men jag och Marcus, vi har haft ett tjafs och jag tyckte väl innan att jag inte ville kanske, för att jag tyckte att Marcus, vi har inte så där, vi tycker om varandra men det har gått lite fel, det har blivit lite fel. Men jag känner att Marcus växer mer och mer i mina ögon och... Det här var väl runt tjafset? Eller? Ja, men då var det ju ganska uppenbart att jag kanske inte var på Marcus sida, men sen så... Så Emma tycker om Marcus också, så respekterar jag Emma också. Så att, men jag känner att Marcus bidrar mycket till gruppen och det hade märkt om han inte hade varit här. Åh, gud. Ja, tack. Det uppskattas, tack. Fredrik, vad tycker du om de nya tjejerna? Är det något som du kan spela med? Ja, en jävla svår fråga. Jag har inte fått chansen att prata med er så mycket. Så spelmässigt vet fan. Nej, spel med. Ja, men hur man ska säga. Ja. Nej, alltså, lite tidigt att svara på nu. Ja, nej, jag litar ju på dig. Alltså, nej, men... fan, ska jag förklara? Nej, men som Arvid sa innan också, man vill ju ha ett andrahandsval. Och jag vill ju, du kommer ju alltid vara mitt förstahandsval. Yeah. Och nej, men... fan, vad jobbigt. Nej, det är ingenting jag tänker på just nu. Ludvig, ja. Vem av killarna vill du ha ut först? Oj. Det är en väldigt svår fråga. Jag gillar alla killar inne. Men jag vet inte. Men vem är ditt typ största hot? Just nu står jag Haidar i par med den tjejen jag har bildat par med tidigare. Men jag vill inte ut Haidar. Ja, alltså, men okej, då är det en kille då. Men... måste välja en. Ja, men jag säger Arvid. Jag säger Arvid. Lugnt och bästa den. Jag ska komma ihåg det. Det var ett tydligt val att han ville ha ut. Ja, verkligen. Alltså, det är han som har ställt frågan också. Nej, det var faktiskt inte. Arvid. Just. Det som Paus sa om att du ville spela med någon annan istället för Bella senare i spelet stämmer faktiskt. Är du beredd att köra sånt fulspel mot Bella? Alltså, som jag vet inte vad Pau har sagt. Jag bara känner så här, fan Pau, du vill inte hjälpa Hanna när det var för att hjälpa henne och du känner inte Jesper sin utsidan. Och jag bara känner, det här är två helt uppenbara sanningar. Jag hoppas inte det undgått någon här liksom, att det är jag som har fått ta ett sanning här de här två dagarna. Vad Pau vill göra bakom min rygg, att hon ska smutskasta mig på det här sättet. Jag tycker det är tråkigt, så vi är ändå vänner på utsidan, vi är det. Jag har inte sagt någonting till Paulina för att vi har liksom varit på två olika håll här inne. Så varför skulle jag gå och dela information till henne i sådana fall? Det är bara så jävla genomkorkat liksom, spelmässigt från min sida. Så jag och Pau har inte snackat någon form av taktik överhuvudtaget sen typ vecka, alltså sen Jesper lämnade. Och då känner jag bara att
att jag skulle ha sagt till Pau att jag vill byta ut Bella längre fram. Alltså, seriöst, det skulle, låter det troligt liksom. Alltså, så. Men är det som sitter på alla in på Pau? Jag har ingen aning heller. För nu kommer det nu går det bara en som kan försvara sig mot någonting som har sagts liksom. Jag känner bara fan, alltså det... Alltså den enda planen jag sa till det var att vad händer om 2, 3, 4 veckor, det vet vi inte. Då kanske vi blir att Bella åker på ett helt sjukt sätt eller att vi inte kan stå med varandra liknande. Då kanske jag måste ha en backup och då det är helt öppen med liksom, och det vet hon också. Ja, du sa att du hade eller började få känslor för Bella faktiskt. Emma, varför körde du ut Paus som utomjording? Är inte ni två vänner? Ja, tydligen så är utomjordingen mer än jag, vad jag visste. Alltså jag och Pau, alla vet nog här inne att vi har haft en beef sen innan. Det har nog ingen kunnat missa liksom. Jag kan säga att när jag kom in i så var Pau den första som jag ville köra ut. Och det var ömsesidigt, hon ville köra ut mig också. Det har vi sagt till varandra. Vi har kastat skit på varandra på många sätt. Men vi har ju pratat ut om detta och jag tror att alla som har varit här har sett att vi ändå har kommit varandra ganska nära liksom. Jag har släppt allt gammalt. Ja, alltså jag har gjort det. Så att jag inte någon utomjording som har kört ut här idag. Marcus, vem hade du helst legat med av de nya tjejerna? Schysst. Eftersom jag inte tänker något på personlighet, så vill jag lära känna er mer. Jag kan dra efter... ja, jag ska inte sitta här och dra en förklaring. Jag säger Hanna då. Bella, litar du verkligen på Arvid? Som jag sa förut, alltså just nu litar jag på honom. Men jag tror också att spelvill kan komma fram. Haidar, vem av tjejerna på hotellet tilltalar dig mest? Bra fråga. Nej, men jag vet faktiskt, alltså jag tycker faktiskt att... att Hanna och Alexandra och... ser bra ut och jag känner dem lite mer och jag vill bara så där att personligheten och allt annat kemi ska någon tilltala också. Och du får exakt välja en. Men det är jättesvårt. Vem känner du att du har klickat bäst med som det ser ut nu bra? Ja, det kan du välja. Det är nog Hanna i så fall för att jag tycker att jag och Alexandra hade en dålig start. Okej. Japp, det var sista frågan. Ska vi gå upp och festa? Det tycker jag.